Varför blev det här så angeläget för er att nysta i? Ja, började väl dels för att jag själv varit där. Jag har varit i ett så här djupt datorspelsberoende, suttit hemma, haft det tufft. Och nu vill jag försöka hjälpa andra och finnas där och hjälpa till med verktyg och liknande. Var du helt nöjd med den situationen, trots att du inte då kunde gå i skolan? Nej, det var ju tufft, för det var ju liksom så här tabubelagt och det var ju ett sånt problem. Det var så här, oj nej, nu håller Morris på och liksom bara så här, gå under totalt. Han sitter bara och spelar tv-spel, han går inte i skolan. Det var liksom så här, sån tyngd på mina axlar. Och jag sitter bara där och liksom 12 och vet inte riktigt vad som händer och allt är svårt liksom. Men i tv-spel så hade jag glädje och trygghet.